Alltså, att jag inte ser, jag ser inte blommorna som finns, träden, skogen, den naturen någonstans. Tirsdags eftermiddag fick både sjående och icke sjående uppleva hur det är att gå på kino utan att bruka synsansen. Publikum blev uppfordrat till att ha bind föran ögonen och ta i bruk synstolkningsappen Voice Vision undervisning av dokumentären Jag ser dig. När du har en film och så kan inte synsömmen få med sig alla detaljer och så är det en stämma som förklarar det som är viktigt för filmen, inte allt, men det som på något sätt är viktigt uppfattat för progressionen i filmen. Och det är det som gör det så fint. Det var när jag blev introducerad det här projektet som har varit i Sverige nu, att man vill synanpassa alla biografer i Sverige. Och då på den måten att man vill lage syntolkning för filmerna som går där. Och då var det på gång att utvecklas appar som man lätt skulle kunna ha tillgänglig och bruka när man så på film. Så då under tiden när de lagde apparna så gjorde vi testar med filmen och prövde få till den här syntolkningen. Så den blev faktiskt akkurat färdig, den tekniken, när min film blev färdig. Och då följdes det väldigt naturligt att man skulle gifta de två och lage något utav det. Hej. Jag vet inte om det stämmer, men jag har hört att om man har funktionshinder får fri entré. Klädd i jeans och huvtröja. När yxan får fäste dunkar hon vedträt mot golvet tills det splittras i två delar. Och det var ju flott att kunna ha denna synstolkningen där, så att man fick med sig dessa lydene som inte beständigt är så enkla. Man kan ju inte höra snöfaller. Det var bara helt rörande upp emot filmen. Och så fantastiskt att jag bara kunde ladda ner en app, och så när jag kom in i kinosalen och satte den igång så plötsligt började filmen. Jag tror det är jätteviktigt, för jag går sällan på kino. Inte för att jag liksom tänker att jag inte bör, men för att jag måste ha med mig någon och spöra så mycket och kanske sitta lite ett eget sted i lokalen så inte förstyrra någon. Till och med rulletexten gråter jag över. För jag är ju inte vant att läsa rulletext.